särskilda kvinnotider på badhusen, varning för bostadsbubbla och när Ebba Busch stöttar barnmorskor som inte vill utföra aborter, då har vi debatt. Tack och varmt välkomna till debatt. Vi ska börja med detta med simhallen som en politisk arena. Badhuset i Botkyrka har hamnat i hetluften eftersom kommunen vill utöka de tider när bara kvinnor är välkomna i hallen. Män får inte komma dit då. Och det här är en ängslig anpassning, säger kritikerna. Sakine Madon, vad är det för krafter man böjer sig för? Alltså det finns ju alla möjliga riktningar och det finns feminister och det finns icke-feminister och alla möjliga som är ute efter mer könsseparation i simhallarna. Men anledningen till att Botkyrka kommun har varit i hetluften och anledningen till att jag ens skrev om fallet, det var ju inte bara det att man ville utöka tiden då bara kvinnor fick bada. Utan den lokalpolitiker, en miljöpartist som kom med förslaget, Chaklo Alteva, hon argumenterade för att även så långt ner som till åldern 9 år, alltså att 9-åriga flickor och uppåt, känner ett obehag inför att simma bland män och pojkar. Och där menar jag att man sexualiserar små barn. Och i mina... Alltså jag har skrivit väldigt mycket om hederskultur och varit väldigt engagerad i det och är uppvuxen med de här värderingarna. Är det det man anpassar sig till? Ja, att sexualisera små barn har inte med någon slags, ja, man ska liksom rätta sig efter minoriteter eller någonting sånt där, utan man rättar sig efter en väldigt liten konservativ grupp. Okej. Ja. Och där vill du inte, den vägen vill du inte gå in på? Nej, jag tycker att man sviker barnen. Okej. Men Etab, om du ska förklara för Sakine varför du tycker det är viktigt att ha de här särskilda tiderna. Jag tycker faktiskt det är viktigt för att det är på grund av bakgrund, kulturella bakgrund, på grund av religion och sånt. Utan jag förstår när hon säger att när man ska börja från så liten ålder som 9 år. Men ändå att det blir inte jämlikt egentligen på något sätt om man inte kunna lära tjejer och kvinnor kunna bada. Då blir det inte jämlikt. Men för du skulle vilja lära dig simma, eller hur? Du kan inte det idag. Jag kan inte. Jag har aldrig varit i en bassäng. Nej. Men om du skulle vara där, är villkoret då att det inte är män med? Absolut. Varför då? För att så har jag blivit uppfostrad. Det är religionen, det är kulturen, det är mycket annat. Och så personliga skäl såklart. Men Sakine, skulle det inte kunna vara ett okej skäl då, att få vara i fred så att säga då? Men det, alltså, vad folk gör på sin fritid och vad vuxna gör, det har jag liksom inga större liksom, poäng, alltså, problem med. Men däremot, i offentliga simhallar som är liksom, till för alla, där ska alla människor vara välkomna. Man kan inte stänga liksom, simhallen vissa tider bara för att liksom, manlig personal och män inte ska vara välkomna. Jag tycker att det är fel väg att gå. Men sen, alltså mångkultur för mig, det är att du ska både kunna ha en burkini i simhallen, du ska också kunna gå topless som vissa feminister har liksom drivit och så. Utan det måste vara öppet för alla. Vi måste komma ifrån det här med att kvinnokroppen eller kroppar överhuvudtaget måste vara kopplade till någonting sexuellt. Det måste vara öppet för alla. Miriam Malm, för du som vänsterpartist driver på för att stänga ibland för män i simhallen i Nynäshamn där du bor. Nej, det stämmer inte. Däremot så försöker vi att få igenom en motion som handlar om att vi öppnar simhallen mer för kvinnor och för deras barn. För det är ändå så att drunkningstillbuden har ökat här i Sverige. Och vi vill någonstans normalisera att... Men när ni öppnar mer för kvinnor, jag vill bara göra klart, då är det väl när tiderna bara kvinnor är välkomna? Ja, det stämmer. Ja, det. Ja. Ja. Men vi tycker inte det är konstigt med tanke på att just drunkningstillbuden har ökat, att det är barn, alltså nyanlända barn som faktiskt är mest drabbade av det här. Så vi menar att det här är, kan vi bara rädda ett barn genom att vi ser till att öka tillgängligheten för mammor att kunna lära sig simma, men också att, då att barnen kan vara trygga med sina mammor i vattnet, då har vi kommit väldigt långt. Så att vi ser inte bara det här som en feministisk fråga som Sakine säger, eller som en patriarkal eller någonting sånt, utan det handlar om att vi vill ha simhallar som kan vara för alla. Nej, jag är själv feminist. Jag ser det definitivt som en feministisk fråga utifrån mitt perspektiv. Man ska inte sexualisera kroppar helt i onödan. Mm.
Ja, men jag menar fortfarande, vi är inte där ännu. Alltså, skulle vi vara där så hade ju inte det här behovet behövt uppstå. Men snarare var det så att när vi la fram den här motionen så blev jag kontaktad av kvinnojour. Jag blev kontaktad av bröstcancerdrabbade kvinnor som tyckte det var jätteskönt att kunna få komma till en simhall och få vara precis som de är. Kvinnojourerna pratade väldigt mycket om att kvinnor som har blivit utsatta för sexuellt våld skulle ha en arena att kunna vara trygg i. Och jag tänker ändå någonstans att det här är allas, det här är allmänhetens hallar som vi kan gå till. Och då ska det också vara tillgängligt för alla. Det vet jag att du slåss för, Malin, också. Det är allmänhetens. Ja, men jag har väldigt svårt för att alla, det är ju även män. Alltså om man börjar vandra den här vägen, att man håller öppet för vissa grupper, vissa tillfällen, så då exkluderar man ju samtidigt. Och jag kan inte se hur det gynnar någon i längden. Och för den här jämställdheten som vi har i Sverige idag, den är liksom inte av Gud given på något sätt. Den har inte uppnåtts speciellt enkelt, utan det är en lång, lång kamp som kvinnorna i det här landet har kämpat för att i viss mån, i alla fall idag, har nått en ganska stark jämställdhet. Och den ska inte tas för given. Och varje steg vi tar ska vara åt framåt. Det ska inte vara ett steg tillbaka. Och för mig är det ett steg tillbaka. Tycker du att Miriam tar ett steg tillbaka här? Ja, när man börjar att könssegregera på det här sättet. Och vad är nästa steg då? Ska man segregera efter hudfärg, efter vad? Ja. Vilka människor, om ska nazister ha rätt att vara i simhallen som inte vill vara med vita till exempel? Alltså, vad är eller bara vill vara med vita. Eller bara vill vara med vita då, som inte vill vara med svarta. Alltså, är det också okej? Ja, men nu får Miriam svara då. Jag tänker snarare det så att ibland när vi tar, som ni menar, ett steg tillbaka, för jag kan faktiskt förstå den åsikten, så vinner vi även på det, för vi kan gå flera steg framåt. 99% av nyanlända kvinnor som kommer till Sverige kan inte simma. Vi vill få in dem i samhället. Vi vill att de ska bli delaktiga i idrottslivet och så vidare. Och också kunna hitta systerskap bland andra kvinnor. Där nickade du redan när Miriam sa det där. Jag är vuxen i Sverige. Alltså, jag kom hit när jag var ett barn och jag kan ändå fortfarande inte simma, och det beror på det här. Men jag tänker jag känner mig inte jämlikt med min man och mina barn, som jag har nästan kämpat för att de ska kunna simma, mina två pojkar och min man. Jag känner mig utanför för att jag inte kan, och det är på grund av att det inte har fått möjligheter för kvinnlig bad eller simskola för kvinnor. Hur ska jag göra? Jag tycker det finns till exempel bikinis, går alldeles utmärkt att använda om det nu är så att det är liksom, att du vill skyla dig. En bikini är en heltäckande baddräkt, eller hur? Ja, det fungerar jättebra. Inte det? Jag tycker inte om den, eftersom jag tycker att jag är lite stor för att ha den på mig, och då blir det inte den här. Jag är ju väldigt täckt, och burkini är ju inte täckt egentligen. Den är ju den sitter ju fast överallt, och så jag tycker faktiskt att jag skulle, så fort jag har kunna simma bara, eller kunna känna mig trygg i en bassäng, då kanske jag kan känna mig och kunna ha en burkini. Men så långt jag inte har men kommit. Alltså, om man känner sig otrygg tillsammans med män, eller utgår från att alla män ser på kvinnor som potentiella liksom offer eller sexobjekt, då, alltså det man får jobba med då, tycker jag. Då får man ju försöka liksom, genom att, alltså, för det här, de här värderingarna då som vi har, som handlar om demokrati, jämställdhet, människors lika värde, det är väldigt viktigt, tycker jag, att vi står upp för dem. De värderingarna är helt säkert att du vill stå upp för Andreas Johansson Heine ja, också. Ja, men att det offentliga Sverige står upp för det. Och då vet jag att du tycker att Malin måste stå ut med att det blir lite sådana här förändringar i simhallen. Ja, men detta är ju grunden en fråga om hur majoriteten ska hantera minoriteten. Och då har man ett val, att man kan tolerera att folk vill leva på annorlunda sätt. Och i detta ingår, tycker jag då också, att man måste acceptera att vi lever i ett mångkulturellt samhälle där vi har grupper som av olika skäl till exempel vill kunna utnyttja kvinnotid. Och detta är något som vi finansierar gemensamt via skatten. Då är detta i första hand, tycker jag, en sak mellan för skattebetalarna, för medborgarna. Det är inte så att politiker nämnt ska bestämma enligt vilka normer man ska bada. Sen kan vi ha olika preferenser och åsikter om detta, vad som är rätt och fel. Men i grunden måste vi acceptera även sånt vi inte gillar. I skolan också så då? Ja, men det är inte samma sak. Vi har skolplikt, det är myndighetsutövning. Detta är fritidsverksamhet som jag ens skulle se var i högre utsträckning men privatfinansierad. Att konfronteras med det här som du inte gillar, så att säga, att släppa fram, det är inte det mångfaldens kris? Inte. Och innan den här debatten så läste jag om Andreas Johansson Heinös artikel där han kritiserade bland annat mig, Malin, en ledarskribent på Svenska Dagbladet och så. Och blev liksom, alltså herregud, alltså, du skriver om att vi skulle vara för att liksom, man bara ska bada på ett svenskt sätt.
att vi står för någon slags grumlig assimileringspolitik och kopplar det här till någonting svenskt. Det är inte någonting svenskt. Det här är vad mina kurdiska feminister bekämpar mot IS. Det är liksom en feministisk kamp som finns över hela världen. Och det är inte så att Sverige är unikt med att liksom låta kvinnor och män bada tillsammans. Så det där tycker jag är ett sånt otroligt fult knep i debatten också. Och just det här pratet också om att man ska anpassa sig till minoriteter. Men vilken minoritet? Vilken minoritet är du syftar på? Tror du att alla invandrare har samma åsikter om det här? Tror du att alla muslimer har samma åsikter om det här? Då har du fel. Minoriteten är just det här fallet en minoritet som av olika skäl vill bada med personens eget kön. Och vad man har för bakgrund spelar ingen roll i det sammanhanget. Varför kopplar du det till svenskhet? Eller icke-svenskhet? Alltså, det jag har skrivit handlar om att det finns olika typer av upprördhet och argument kring de här frågorna. Och jag tar till exempel upp Sverigedemokraterna som ofta driver den här frågan som exempel på islamisering. Och då menar jag att detta är inte islamisering. Detta är inte ett hot mot svensk jämställdhet, utan detta är en naturlig del av ett mångkulturellt samhälle. Som vi i Sverige har svårt att hantera. Vi lever i samhället med en väldigt stark likhetsnorm. Där majoritetens normer och livsstilar präglar väldigt mycket på olika nivåer. Och tittar vi på fritidsverksamheten i Sverige så är den genomsyrad av idéer om jämställdhet, om jämlikhet, om individualism. Det här, små undantag, någon timme en lördagsmorgon i någon lokal i någon kommun, är inte ett hot. Men jag tycker det här är en sån... Jo, men för att värderingar ändras med tiden. Hederskulturer ändras med tiden. Jag vet inte hur många familjer jag känner som har börjat och varit väldigt konservativa när de har kommit. Men allt eftersom liksom börjar inse att okay, men det är skolplikt i Sverige, barnen går och badar, barnen lär sig. Det är inte så att våra flickor blir dåliga flickor för att de går till simhallen. Saker och ting ändrar sig. Här tycker jag hör att alltså, kulturer på något sätt skulle vara statiskt. Jag tycker att man ger upp också om de här barnen. När jag har skrivit om till exempel judiska familjer eller lästadianer som inte vill att barnen ska delta i skolgympan eller man vill hemskola sina barn och så, då blir det inte så mycket debatt. Men jag tror att just när det kommer till muslimer så finns det en föreställning om att ja, men de kommer alltid vara så, där kan vi göra undantag. Men det är ju ett svek mot just de här barnen. Okay. Man kan inte sexualisera men ni som sviker barnen försvarar er. Jag måste få liksom reflektera på detta. Eftersom hela min poäng är ju att vi ska opinionsbilda de här frågorna. Vi ska sitta i de här debatterna och argumentera för våra uppfattningar, vilka som är rätt normer och inte. Men vi ska inte alltid gå och ropa på förbud. Vi ska inte alltid använda staten som ett redskap för att tvinga människor att följa våra egna preferenser. Vem är det som tvingar någon till något? När vi säger nej till kommuner att ha den här typen av kvinnotider så förbjuder vi i praktiken människor i Sverige från att använda det som de själva med betalar via skatten. Och då är det ni som förbjuder det faktiskt. Ja, fast alltså, att inte få med och använda det som man betalar via skatten, det är ju, så är det ju nästan med allting. Det är ju inte alla människor, använder ju inte allting i samhället. Jag tycker det är ganska tydligt vad människor gör på sin fritid. Vi är för ett mångkulturellt samhälle, det är väl både Sacken och jag. Och att människor ska få leva som de vill. Vill man hyra simhallen i sin liksom feministiska muslimska förening och simma bara kvinnor, så varsågod, gör det. Men i allmänna simhallar på offentlig tid bekostat på skattebetalarna, okay, då ska principen jämställdhet. Vi lämnar bara väldigt kort ledarskribenten här, för jag vill vända mig till simhallen i Växjö, eller hur, Jocke? Det är din arbetsplats? Yes, det är min arbetsplats sedan 3 år tillbaka. Och jag tycker att detta förslaget är väldigt, väldigt dåligt. Det är väldigt gammalmodigt. Och när du säger att vi erbjuder simundervisning för alla, men ni väljer att inte komma. Vi erbjuder simskola för alla. Vi säger att alla är välkomna oavsett kön, läggning, religion. Men om man väljer att inte komma, hur kan det då vara hur kan det då vara samhällets fel att vissa inte lär sig simma? Om vi erbjuder möjligheten till simskola för alla. Vad säger du, Nagat? Du vill inte heller simma med män, eller hur? Nej, och vi har drivit en förening i 18 år och det funkar. Men vi är också skattbetalarna. Vi betalar skatt i den stadsdelen eller i den här staden eller den här landet. Vi ska ha rätt att ha den offentliga och vi ska ha egna tid. Och det är ingen fel. Kvinnorna har den enda möjligheten. Är det bättre att de ska inte lära sig som den här unga tjejen som har varit? Eller bättre att de har möjlighet att återbilda sig? Men då säger Jocke, han välkomnar alla, säger Nej, Jocke. Men det passar inte oss. Vi har 200 kvinnor varje vecka på fredagar och 150 i Lundbybadet. Och det här varje lördag. I föreningsregi? I föreningsandan i 18 år, nej. Och vi är skattbetalare. En stor del av de här också jobbar och har egen ankomst och betalar skatt och driver. Får jag bara säga en sak? Om det här med att flickor ska lära sig, eller pojkar också för den delen, att lära sig simma. Alltså vi har skolplikt i det här landet. Vi ska ha skolplikt. Vi ska värna den. Vad en föräldrar, oavsett vad de har för religion eller om de är ateister eller vad de har för bakgrund och övertygelser. Om föräldrarna tycker att barnen inte ska bada med andra barn med... Men det vet inte jag. Tycker du det, Nagat? Nej, det är inte det. Ja, men, kvinnorna tar denna som...
aktivitet som de kan göra med sina barn. Det är inte bara skolan ska ta dem. Kanske de vill bara vara med. Men jag menar att jag har skolplikt och då lär sig barnen att simma. En det är inte alla kommuner erbjuder inte det. Jag vet inte om i Stockholm har ni det, men här det är inte alla kommuner. Ja, men vissa kommuner svarar på engagemang på det, det vet vi. Men min poäng är att föräldrarnas rätt att begränsa sina barn går inte före skolplikten. Barnens rätt går före. Och då lär sig barn. Och jag tycker inte bara barn. Jag tänker på kvinnorna också ska ha rätt. Göteborg sätter folk i rörelse och det är en del av befolkningen, det är muslimska kvinnor, ska ha rätt till rörelse. Och de ska ha rätt till idrottshallar, simhallar och allt möjligt som finns som erbjuds med skattepengar. Det har man även utan könsseparation. Jag har faktiskt jobbat med många kvinnor, föreningar och sånt. Och jag faktiskt möter folk från alla religioner, alla kulturer. Vissa kulturer vill inte ha det och de har ingenting med det islam att göra. Och jag känner kristna folk från mitt hemland också som inte vill bada bland män. Och det har, det, och nu, jag förstår vad ni pratar om och jag respekterar er fullständigt att små tjejer som har skolan ska gå på simskolan och så. Men jag menar när det gäller fritid som jag nu vill lära mig simma och gå i bassängen. Då skulle jag ha möjligheten. Det skulle inte skada någon om det är en dag eller två dagar. Vi kan vända oss till Ingrid, va? Ja. För vad tänker du kring alla religiösa förtecken här? Jag vet att du badar ofta i enkönad miljö ute i, på Saltholmens kallbadhus där. Ja, och jag tänker så här att det här handlar inte bara om religion eller jämställdhet. Under alla de åren som jag har badat ut på Saltholmen så har jag kommit på och upptäckt att det finns så otroligt många olika anledningar varför kvinnor vill bada för sig själva. Och det, dels så kan det vara att kvinnor har opererat bort bröst, man kanske har fått operera bort ett ben eller man är handikappad på annat sätt. Eller så att, är det den här enorma kroppsfixeringen som finns i samhället som gör att många unga tjejer som sitter hos oss till exempel och pluggar och badar och som uttrycker just det här att där får de vara i fred. Men är det inte värderingarna det är fel på då att man ser på kroppen på det här sättet, att man dömer ut någon som inte har bröst då, eller? Jo visst. Det måste de alla gömmas undan? Nej, absolut inte. Men det handlar ju väldigt mycket om att känna sig bekväm. Och då, om det finns olika möjligheter, om det finns på ett badhus för kvinnor, vissa tider för kvinnor, eller som ute hos oss, att man kan välja att bada på en damsida därför att man känner sig mer bekväm med det. Jocke, vad är det för fel med det? Om folk känner sig bekväma med... De känner att det är skönare att bada om de får bara tjejer. Ja, men då ska också den manliga personalen ta sig bruk, vad jag tolkar det som. Är det så också, då får männen inte jobba mellan dessa arbetstider då det är kvinnobad? Har jag förstått det rätt? Ja, men det är väl självklart. Ja, vad bra. Men du är, så män får inte jobba då enligt dig? Nej, men inte. Om det är en utpräglad tid som är bara för kvinnor och det finns mycket invandrarkvinnor som har sådana uppfostran och känner sig obekväma med detta, då kan man inte ha manliga som arbetar just det. Det finns ju kvinnor som svara? Kan jobba. Ja, ja, visst. Men... Så, får jag svara? Mm. Ja, vad bra. Jag tycker det är väldigt tragiskt att i Sverige när vi lever på 2015, jag som man ska vi bemötas efter min förmåga att jobba. Jag får inte jobba bara på grund av att jag är man. Hur sjukt är inte det i 2015 års Sverige? Då får man välja däremellan de här två. Nej, du har viftat jättemycket nu, Viggo, här. Alltså, badhuset är ingen plats för revolution. Det är en plats för rekreation. Och jag har stor förståelse för det. Jag går till ett badhus där det bara är nakna män. Jag tycker det är jätteskönt. Alltså, det är jätteskönt att vara några män tillsammans och vi är nakna och vi har kommit överens om det tillsammans, precis som ni vill ha i er grupp. Jag har stor förståelse för det. Och revolutionen, den ska inte starta i badhuset. Okej, det är inte där. Nej, jag menar att vi får gärna ha sin gubbarna i bastun häng eller vad. Men det får ju han bekosta själv i sådana saker. För det är fortfarande inte så att det offentliga Sverige ska bekosta den här typen av könssegregation. Jag tycker att det är en självklar grej att vi tydligt visar var vi står. Jag vänder mig här nu. Nu ser jag att du har räckt upp handen hela tiden, vet jag. Nu får du mikrofonen här. Ja. Jag älskar ju män. Jag är gift sedan 40 år tillbaka. Men Lerumbadet, om någon av er har varit här. Jag bor i Göteborg men badar i Lerumbadet på söndagar, damernas afton. Och det är mest invandrarkvinnor och så vi som har bott här i Sverige 56 år som jag har gjort själv. Så ni är välkomna dit och bada. Inga diskussioner och det är så himla skönt.
De lär sig att simma. Under 2 års tid har jag sett hur ideellt de hyr inte. Men känner inte du att jämställdheten tar ett steg tillbaka? Nej, verkligen då? Inte. Har du varit någon gång med kvinnor och badat själv? Jo, men... Ja, det är helt underbart. Alla kan slappna av. Jag ser ju de här, en del kvinnor kommer ju andra dagar också på vattengympa på morgonen klockan 7 eller när det nu kan vara. Men då beter de sig på ett annat sätt när de sitter i bubbelpoolen, för då är det ju... Alltså sexualisera. Ja, jag menar, man är lite avklädd i en simhall. Mm. Tack så hemskt mycket. Vad heter du? Olga Marton. Olga, vad är det? Eva, nu har jag dig bakom ryggen här, men bara kolla med dig. Hur många har du lärt att simma, tror du, på såna här enskilda grupper? Och jag kan inte räkna så långt längre. Det är många, många. Jag har hållit på i säkert 20 år och haft enskilda grupper. Och... Det jag tycker är bra med dem, det är att det är inte bara religion det handlar om eller hur folk ser ut eller så, utan det är ett sätt att träffas och mötas. Vi har väldigt roligt tillsammans. Det är precis som att ha en tjejmiddag. Det är lite annorlunda. Man pratar på ett annat sätt och man vågar öppna sig på ett annat sätt och man är inte tillbakadragen utan man känner sig bekväm och avslappnad. Får se då om det blir fler politiska skattebetalda tjejmiddagar kanske framöver. Tack så mycket för den här debatten. Tack.